Här har vi då gamla fläkten, den som inte funkade. Den orkade inte suga ner luften. Och sen här har vi nya fläkten. Den är mycket större. Nu ska jag bara få det att passa också. Jaha, ja. Mycket bättre. Förra gången så satt vi och vaktade termometrarna så att det skrev ner var 50 minut. Ganska oeffektivt tycker jag. Så nu har jag satt upp flera termometrar. Så jag har även insugande uppe ovanför kaminen, tar den temperaturen. Och sen tar den när den blåser in i rummen. Och så har jag en termometer i varje rum. Och så även hallen och det här utrymmet. Men istället för att sitta och skriva ner var 50 minut så sätter jag upp kameran på en timelapse. Och sen så kan jag bara sitta efteråt och ta timelapse-videon. Köra fram och tillbaka och skriva ner var 50 minut i ett Excel, i en Excel-lista. Så det är planen. Det ska jag göra. Nu testar vi! Var inte det där sjukt coolt? Några intressanta poäng. Om man kollar här i grafen. Där stängde jag av fläkten ett kort tag. Eller en halvtimme. För att se vad som händer med temperaturerna. Det man ser händer då. Det är att temperaturen i röret blir kallare än rummen. Vilket är intressant. Och det jag tror händer är att det börjar flöda baklänges upp i röret. Som en skorsten. Och då suger den ju in. Eftersom utblåset är nere vid golvet på rummet. Så suger den in kallare luft upp och kyler ner känslan som är i väggen där. Det är lite intressant. En annan intressant grej var här borta i grafen. Där ser man att då byter de plats på insug och utblås temperaturer. Så då suger den in kallare luft uppe och så värms den upp av den varma skorstenstocken och blåser in varm luft i rummen. Det vore kul att prova längre. Bara för att se hur stor effekten blir. Det där att skorstenstocken blir varm så den värmer upp luften när det är kallare uppe. Det är väldigt bra för då, nu använder vi stocken, det gjorde vi inte förut. Så nu när vi suger ner varm luft så lagrar vi energin i stocken som värme. Så jag tror det här är jättebra.